Hej hej och välkomna till Farming Simulator 2017 på Rickeboy. Det här är avsnitt nummer 41. Jag vet inte om ni märkte det, men alltså nu när jag skulle introducera videon så fick jag panik mitt i allt. Jag kände direkt när jag kom in på det där att hej hej och välkomna till, så började jag fundera på shit, vad är det här för spel egentligen? Men det här är Farming Simulator och idag, mitt kära herrskap, så ska vi faktiskt ta och skörda sojabönsfältet. Har jag hört det ryktas på stan, så att och dessutom så ska vi också harva upp något fält. Vi får se hur länge jag orkar och hinner spela in. Jag kommer att göra det som en timelapse så att folk vet det redan nu, och det står säkert också i titeln. Så det kommer att ta ganska mycket längre för mig att spela in, så vi får se hur många fält som jag harvar, om jag bara harvar rätt eller om jag harvar två eller om jag harvar alla. Men vi sätter igång helt enkelt, så får vi se mot slutet. We'll be right back.
Doubted all that I could do, knowing what I need to do. All I can say the word is thank you. I think it's what you need to put away from the shore, amongst the waves, exactly where I wanna be. I am where I wanna be. Remember the start, remember the start. When my future needed clarity, yes, I needed clarity, so I could see how you'd react. Thank you.
Just like the street light.
lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Där, ja, mina kära vänner. Nu var vi klara för idag. Jag vet att jag sa det att jag skulle börja ploga och, eller harva också idag. Men jag tror först att vi ska ploga lite. Så jag ska nu sätta igång så att min kära kompis får börja ploga. Jag ska anställa, hyra en liten... sån där, vad heter det? Som får ploga åt mig. En arbetare. Så jag ska sätta igång så han får börja, hen får börja ploga nu lite. Så att... Så där ja. För att jag kommer faktiskt inte sams med plog personligen. Så därför... Dock kan vi väl redan nu koppla i harven, tycker jag, nästan. Så det tror jag att vi gör ännu innan vi avslutar. Men vi börjar först harva i nästa avsnitt. Sådär ja. Och släpp ner. Stanna. Sådär ja, kära tittare och kära vänner. Eftersom jag slapp eller inte vill börja harva idag ännu, så blev det en lite kortare video än jag hade tänkt från början. Men den blev nog ändå ganska lång. Så att det får faktiskt vara allt för idag. Det regnar just nu och det måste det göra ibland för att det ska växa. Synd bara att vi inte har sått någonting ännu. För då skulle det ha växt bra nu, tror jag faktiskt. Med tanke på att det kommer regn. Men nu har det ju inte kommit, eller nu har vi ju inte sått någonting ännu så. Men snart ska vi så. Och då så. Då så. Okej. Ordvits så här på en tisdag. Det är aldrig fel. Vad heter det? Nej, men det var allt för idag faktiskt. Tusen tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. Gilla, dela och prenumerera. Så kommer vi att ses igen på fredag. Och på fredag så är det ju ny månad. Så då är det 2 november, mitt kära härskap. Och då så innebär det då alltså att vi... direkt hoppar in på, om man ser i mitt schema, så hoppar vi in direkt på fredag 1. Och nu ska jag faktiskt testa någonting som jag inte har testat tidigare. Jag har testat det på andra servrar. Men nu ska jag testa det på CubeCraft. Och jag kan faktiskt avslöja redan nu att på fredag kommer jag att testa Skywars på CubeCraft. Så för att jag vill se hur det löper på. Så alltså... väntas nu. Jag måste nästan kika i mitt egna schema. Det där som jag har laddat upp åt er också, kära tittare. Var har vi? Där har vi. Så det är alltså bingo uteblir denna månad, mitt kära härskap.
Istället ska ni få njuta av lite Skywash, alltså på fredag. Klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Tack för idag. Ha en fantastisk vecka, så ses vi på fredag. Hej då!